Ledigt imorgon. Yeah! Vi älskar tränarna! Ja, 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 ja! Sätta dig inte ännu. Man har aldrig väntat länge på. Ja. Han du funderade där? Han du funderade där? Nej, det var bara att slänga sig fram och lyckas försöka få bollen i mål. Ja. Beskriv känslan då. Ja, det är skönt. Jag har inte haft så mycket lägen förut, men jag kommer inte få ett läge. Så jag hoppar in så här. Jag spelar lite längre mål. Matchen som sådan då? Jag vet. Nej, det var bara ett lag på banan idag. Precis. Jag tror det funkar rätt friskt. Vad går det att ta med sig förutom målen då? Förstås, 6 mål framåt. Det går inte att ta med sig hela matchen. Det är nästan skönt att vi har många mål och olika målskyttar också. Jag bara kör vidare när vi sitter framåt målet. Låter bra det. Kanon. Tack.